Ja, låt snabba var XD. Jag glömde byta... Vad är det heter? Wow, okej. Okay. Jag vill inte prata om det. Jag kom på att vi ska byta vilken är det. Den där skithögen. Jag tror bara var så. Easy 1-0. Fast åt andra hållet. Det är bara att podda igen. Gör han ett black hole nu? Det gör han. För att vi firar det. Well, that's not good, William. Ska man bara springa in på honom eller? Hejsan hoppsan. Här är jag. Så nu, eller? Ja du. Är det de där som är DJ:n? De där menspölarna? Han gör en till fitta nu, det ska han göra. What the fuck blev jag inzoomad för? Monka S alltså. Kom där, prockade jag han eller var? Nej, det var inte even. Wow. Ja, det där var ju... Den där behöver ju inte ens prata om. Jo, William, nu ska vi utvärdera. Varför hoppade du in i någonting som var på marken? Mycket bra fråga. Jag kanske tänkte att det kanske låter gott. Och på restaurangen ska vi inte. Ska man inte hoppa in i William. Pro tip. Alltså jag vill ju inte ha han där borta. Det är typ sämst att fighta han där. Mamma. Kan du komma ner från din pissiga stol, din hora? Okej. Hur vet man vilken som är den riktiga?
ska inte stå i stormar eller i såna där eller i honom. Nu har vi problem. Jag kommer. Åh, det var en dubbel. Easy game. Hur vet man vem som är den riktiga? Var det var han, eller? Han stod inuti den där grönkan. Well, det där var ju fucking easy. Jag menar, vi bottade ju oss, men vi hade ju hur mycket damage som helst.